Att det här huset tillhör Frälsningsarmén i Kristinehamn, det vet väl alla kristinehamnare. Och verksamheten här, den är ju till stor del utåtriktad. Men låt oss gå in, öppna porten och hälsa på och se vad som pågår inne. Välkommen ibland oss, känn dig hemma här. Vi tar emot dig som en gåva, välkommen som du är. Välkommen hit, välkommen hit, välkommen hit till oss. Du är en av oss, du är en av oss, du är en av oss, du är en av oss. Tack Jenny för den välkomsthälsningen. Låt oss sitta ner en stund och prata svin och kanske också få höra sjunga någon gång mer. Tack. Ja, varför blev du frälsningssoldat? Min mamma och pappa var med i Frälsningsarmén, eller de är med i Frälsningsarmén. Och när jag var 15 år, då hade jag valt att följa Jesus. Och jag ville bli soldat i Guds armé. Och jag kände att det var rätt. Ja. Ja, du sa att dina föräldrar är med i Frälsningsarmén. Ja. Har du påverkan hemifrån? I någon form? Man blir väl påverkad för att man följde med liksom till Frälsningsarmén. Man har ju fått den grunden i livet att det är naturligt att gå. En kristen fostran alltså? Ja, det har jag fått. Och, men sen så är det ju jag som får välja själv. För, ja. Dina föräldrar har väl varit här i Kristinehamn också? Ja, det har de varit. När var det? I 75-78. Och då var du med också förstås? Ja, då var jag med. Jag var 2-5 år. Men du är inte född här i Kristinehamn inte? Nej, jag är född i Degerfors. Och där finns dina föräldrar nu eller? Nej, de finns i Stockholm. Ja, ja. Ja. Vad har du gjort innan du kom till Kristinehamn? Jag har... jag jobbade på ett kristet daghem i Stockholm. Och jag var med på Vasakåren i Stockholm. På, ja, Frälsningsarmén då. Jag jobbade med barn- och ungdomsarbetet där också. Och nu har du kommit till Kristinehamn och här ska du också syssla med barna. Ja, ska jag. Jag jobbar heltid här på kåren då. Som ungdomsinstruktör. Jag har hand om barn- och ungdomsarbetet. Ska utveckla det och inspirera ledare och det känns jättekul. I vilka åldrar är de barn som du sysslar med? Ja, från några månader och uppåt till tonåren. Låt oss titta på ett litet inslag som vi har spelat in här där du sjunger för barnen. Här är Frida, tralala. Här är Frida, tralala.
glömt vad du heter. Ska vi tänka lite då? Kalle? Han heter Ralf. Ralf? Vad bra! Han är Ralf, ja, det var ju trevligt. Man kunde direkt se på barnet att de tyckte själv det var roligt att få medverka. Du har ju kontakt med varenda en av de barn. Det är storleksordningen, var det 10-12 år? Ja, 10. De som är lite äldre, då säger jag 10-12 år. Mm. Vad gör ni med dem? Vi har barnkör och minibrass. De sjunger och spelar. Och sen så på fredagar så har vi innebandy. De kommer att spela på en skola. Sysslar inte med scouting också? Jo, det har vi. Scouting har vi också. Ja. Det har vi. Vad gör ni då? Då är vi ute i skogen och ja, har hiker och vi lär oss knoppar och vi har trevligt tillsammans. Och vi har en andakt också. Så vi får höra Guds ord. Det pågår alltså en religiös verksamhet gentemot barnen också, kan man säga. Inte bara sång och musik och lekar, utan... Nej, utan vårt mål är ju att de ska få möta Jesus. Det är därför vi liksom vill att det här med sång och musik, det är ju att få lovsjunga Gud och få spela till Guds ära. Och sen på, ja, att de ska få möta Gud. Efter eget val alltså? Efter eget val. Ja, vad har du för intressen utöver det här frälsningsarmén? Ja, jag sjunger mycket. Det tycker jag är kul. Och sen så, ja, jag läser en del och håller på med etineller. Ja. Sjunger jag? Ja, det har vi hört här. Vad är det för typ av sång du sjunger annars då? Jag sjunger mycket gospel. Jag var med i en gospelkör i Stockholm som heter Vasa Gospel. Och det var jättekul. Då tycker jag att vi får höra på en gospel här. Och då blir det Marianne som tillsammans med sin make Mikael är väl ett kårchef här i stan. Ja, just det. Marianne vid pianot. Varsågod. Thank you.
Den här kåren i Kristinehamn, hur pass stor är den? Det finns ungefär 100 soldater som bär uniform då. Och utöver det så med barn och ja, civila medlemmar då, så är det ungefär 250 stycken. Ja, vi ser ju dem då och då. Ja, inte bara då och då utan ganska ofta ute på stan stå och samla in pengar till kårens verksamhet. Och det finns väl några symboler som man utifrån sett förknippar direkt med Frälsningsarmén. Det är den här Håll grytan kokande, va? Ja, just det. Var samlar in de pengarna till? Det är till ja, Frälsningsarméns arbete. Mm. Och jag tror att en del går till missionen också, om jag inte är helt fel. Sen bakom oss här i kyrkan så har vi några av de symboler som vi förknippar med Frälsningsarmén. Ja. Det är emblemet. Ja, just det. Blod och eld. Och så har vi också fanan, den blåröda, också med blod och eld. Mm. Vad säger dig de symbolerna? Fanan, det är den röda färgen. Det är Kristi blod. Och den gula, det är helige andes eld. Och det gröna, det är hjärtats renhet. Eller det blåa menar jag. Det är hjärtats renhet. Och jag tycker att fanan, det är en bra att ha med sig när man är ute och marscherar till exempel. Och ja, tycker att den är bra. Ja, nu finns det några människor, vi ska avsluta den här intervjun. Några människor som vi förknippar direkt med Frälsningsarmén. Mm. Och jag ska, inte bara med Frälsningsarmén utan kristlig verksamhet överhuvudtaget. Mm. Och jag ska nämna några namn här som jag ber dig med tre korta ord säga vad det säger dig. Vi tar först då William Booth, Frälsningsarméns skapare. Tre ord för honom. Soppa, tvål och frälsning. Ja. Soppa, tvål och frälsning. För han menar att man kan inte predika evangeliet för tomma magar. För då lyssnar man inte. Ja. Och sen så tar vi Frälsningsarmén i Sverige, Hanna och Deloni. Ja, just det. Då säger jag Värnamo, och så säger jag London och Stockholm. Varför just de här orterna? Jo, för hon kommer från Värnamo och då var det William Booths son. Han hade en kompis i Värnamo och då lärde Hanna, hon kom i kontakt med den här sonen. Och hon blev inspirerad av honom och så åkte hon till London och fick lära känna Frälsningsarmén mer och Gud. Och hon utbildade sig till frälsningsofficer och sen åkte hon till Stockholm och så startade hon Frälsningsarmén i Folkan på Östermalmstorg på 1880-talet ungefär. Ja, då går vi ungefär knappt 2000 år tillbaka i tiden och säger aposteln Paulus. Ja, just det. Jag säger motståndare säger jag. För att han var jude och han var väldigt emot kristendomen. Och sen så säger jag upplevelser. Han fick tilltal från Jesus att sprida evangeliet. Och världspredikant blev han sen. Han blev en kämpe för den kristna tro. Mm, det var ju mer än tre ord man gärna i den beskrivningen. Ja. Och sen tar vi slutligen. Jesus. Det gjorde jag. Ja, det är vägen, sanningen och livet, säger jag. Ja, det säger allt. Mm. Då skulle jag be slutligen att du sjunger en gång till eftersom du sjunger så vackert. Tack. En sång som de flesta känner igen och tycker om. Och igen, Marianne vid pianot. Kan vi sjunga, eller du sjunga, O store Gud? Det kan jag. Hur där din vis, din väven livets tråd.
Välkomna till öppet hus hos Konfakt 17-19 oktober. Massor med erbjudanden och nyheter. Givetvis är alla välkomna. Häng med får ni se. Köp en Minolta EP70 för 8900 kronor. Så bjuder vi på papper och toner för 2500 kopior. Här har vi AST:s nya multimediamaskin med Pentium-prestanda och givetvis Windows 95 för endast 12995 kronor. Canon BEC70 färgskrivare, endast 2795 kronor. Den perfekta stolen från Kinnarps, just nu 1395 kronor. PC-fax, kopiator, telefon, skrivare, scanner. Allt i en maskin. Canon B360. Adler Gabriel 100. Kompakt skrivmaskin för 995 kronor. 3 års garanti och all riskförsäkring ingår i priset bara hos Konfac. Vintergatan, ditt köpcentrum för din bekvämlighet. Med nära och bekväma parkeringsmöjligheter. Många butiker med brett utbud samlade i ett plan. Välkommen till Vintergatan, ditt köpcentrum för din bekvämlighet. Ja, välkomna till Karab. Nu har vi också fått nya Persos boxerprogram. Där du kan köpa minibussar, skåp, flakvagnar upp till 3,5 ton. Alltså på ett vanligt B-kort. Här har vi dem i det minsta skåpet, i dieselutförande, finns också i bensinutförande. 103 hästkrafter på diesel, 110 på bensinare. Finns också i förhöjd version och ytterligare i en förhöjd version. Välkomna in, provkör, provlasta, nya Peugeot Boxer.